Jag har ju alltid varit elak mot golfarna, och när de har kommit till mig och sagt: Thomas, spelar du inte golf? Så har jag svarat: nej tack, än så länge har jag ett aktivt sexliv. Och här sitter jag nu. Ja, självklart är vi jätteglada att Thomas Pettersson har valt att bli medlem här på Laholms golfklubb. Och vi ska verkligen se till så att Thomas får så kul som möjligt av sin golf. Jag valde ju då Laholms golfshop och Pro Quality för att när man börjar så sent som jag är ändå 40 plus, 18 visserligen. Men när man börjar så sent då har man ju inte tid att lära sig en massa fel. Vi tillhör en kedja som är vad vi heter, Pro Quality. Och det innebär att du alltid får rätt produkt till rätt pris. Här i Swingstudion har vi möjlighet att prova ut exakt rätt klubbor för Thomas. Vi har över 100 olika kombinationer att välja mellan. Vi tar hänsyn till Thomas fysiska förutsättningar, längd, svinghastighet, svingtempo, så att vi verkligen kan välja ut rätt produkt till Thomas. 213 meter. Sen är det också enda chansen för mig att få klä mig som en clown och ändå behålla värdigheten. Oh, fy fuck. Four! Ja, det är verkligen kul att se Thomas utveckling på den här korta tiden.